Hej hörni och god dag. Vi eller jag eller, ja det låter ju bättre att säga vi. Ska börja spela in en ny film eller ny. Vi ska fortsätta från var vi slutade på senaste. Så här ser det ut nu. Det är typ ganska samma lika. Vi har konstaterat egentligen två saker. Jag ska sätta dem här. Vi har konstaterat två saker. Vi har hittat åt ledningen och ventilen och den var inte fräsch. Och man fattar att det är fruset för det var kärle direkt ner på, vi har berg här nere. Och då är det sprängt på en liten väggrav då, eller vad man ska säga, i berget. Så det är alltså från vintern som har varit nu så har det har frusit uppifrån hela vägen ner till berget och berget blir ju snorkallt. Och då har det blivit då att ledningen då i sig har frusit här under. Och det vi ska göra nu, det är ju att här håller jag på att gräva, vi ska gräva hela vägen in. Och det är egentligen det som kommer ske här idag. Och så ska vi lägga en helt ny ledning och så ska vi isolera den för framtiden då. Det är det enda man kan göra i ett sånt här läge. Och få isolerat. Men det är planen i alla fall. Nu kör vi. Ja, men vi sätter väl igång. Så ni ser, det kommer att bli för våran del. Vi gräver ju sällan mer än vad vi måste. Och det är inte alltid. Ja, då händer det att vi gräver. Jag skulle ändå säga att den här mängden grävning vi ska ske nu är ändå mycket i förhållande till hur mycket vi brukar gräva. Men det är ju kul, då får man ju producera lite grann. Eller det känns som att man får göra det. Jag rullar in mot stan. Gör det. Mycket bra Elsa. Så får man jobba på. Och här vet jag inte, jag vet ju ungefär vilket djup som ledningen är på. Och jag tänker att här under vägen måste vi gå ner oss, alltså i typ samma. Och som jag sa i förra filmen så när jag väl kommer in på själva tomten så då blir det väl att rampa upp lite grann. Vi behöver ju inte komma ner på det där djupet. Det är så fascinerande ändå att det var kärle tills det vart berg. Alltså det var dåligt tills det vart ännu sämre. Ibland är det ju så också. Helvete, Catwoman fick en flygtur. Oh no! Hon flög ett tvärs över bilen och hit dem än. Och det blir ju inte optimalt för min del. Jag kommer behöva gräva lite i vinkel och jag hoppas ju att kärlen, det brukar ju försvinna på grönytor. Men jag har nog vagt minne av att det kan ha varit så att det här har det varit upplogat. Ja men ni ser ju mot huset vars jag svänger runt och då är det ju lite sämre. Enda fördelen då är att om ytan inte är hårdgjord, men hårdgjord yta som menar är ju sådana ytor där man har typ lagt duk och berg. Om det är bara man har lagt fyllnadsmassor och så matjord, de blir ju inte lika hårda som en grön yta, om man nu säger så. Men av att döma hur stenigt det är i marken här så har jag väldigt låga förväntningar. Jag tror man kommer nog få kämpa för det här. Ja, kämpa. Men ni fattar vad jag menar. Och det måste jag passa på att säga också. Jävligt kul med all reaktion jag har fått. Speciellt för kepsarna. Det trodde jag inte. Och det gör mig så jäkla glad varje gång det står att någon har köpt en keps. Och så blir det ju så besvärligt. För när man gräver i sidled så här så blir ju grävaren betydligt mycket svagare. Och här finns det faktiskt ingen... Jag tycker inte att det finns något bättre sätt att göra det här på. Tyvärr. Så får man hålla på igen.
Jag gillar inte riktigt när det blir så här, för jag vill väldigt ogärna hålla på så här med kroken och rotorn. Dels för att det blir väldigt mycket bryt i, framförallt i rotortilten, när man lägger så mycket vikt på ett hörn. Men det är det, ibland finns det faktiskt inga andra alternativ. Huset står för nära där jag ska gräva, så jag kommer inte rymmas och stå där. Och nu har vi redan hålet från det här hållet, för det var vi tvungna att ha. Då är det här till slut den enda vettiga alternativet som finns kvar. Då får det bli så. Men man får ju vara försiktig, behöver ju inte, alltså som i det här fallet, nu egentligen känner jag ju bara. Och så kan jag stå, man kan som känna, man får lite grepp. Man får lite grepp med kroken i något hörn och så står man och håller lite lätt och ser vad som händer. Och ibland händer det, då kan det släppa lite grann och ibland gör det inte det. Och då får man som ta om och prova på något annat hörn. Jag har ingen aning om varför heller. Jag ska bara kolla. Jag har ju fiber, jag ska visa med kroken. Här har vi fiber, mest roligt där. Och så där har vi elkabel. Så det ska ju vara lugnt att gå ner här. Vi chansar. Nu är det shades on, Viktor. Ska du inte göra den där dansen du gjorde nyss? Nej, det är så jävla kul. Viktor har kommit in bra i gänget. Och är nu med ganska kameravan också. Det där kommer bli skitbra på film. Jag tänkte säga det i jättemånga filmer. Det är det bästa, eller det mest sköna jag har hört en annan äldre grävmaskinist säga till mig i min karriär, som jag faktiskt har tänkt på väldigt ofta. Speciellt sådana här gånger när det, jag ska inte säga att det går dåligt, men det är ju inte lätt grävt. Och det här är ju speciellt till er mindre erfarna, och det, man får ju ta det här med kanske en skopa salt. Men han sa så, han fick en fråga att det var någon, jag kommer inte exakt ihåg, jag var markare då. Jag kommer inte ihåg exakt sammanhanget, om det var att han skulle gräva. Han fick fråga om det går att gräva på ett visst sätt i ett visst scenario när vi var ute på ett projekt. Och han svarade så himla härligt och självsäkert att allt går med en grävmaskin, det är bara frågan om hur lång tid det ska ta. Och det tycker jag att man kan ta med sig, och så får man kanske ha lite i åtanke att ja, fasen, allt går ju typ med grävmaskin när jag tänker efter. Det är bara hur lång tid det ska ta. Så det kan vara ett tips. För det är faktiskt sant. Och så jag funderar lite grann på, nu har vi ju kört den här kanalen aktivt i typ ganska prick ett år. Och jag undrar ju så här, vad är det ni vill se mer av? Jag har ju fått ganska många kommentarer nu, och jag tycker det är skitkul som jag fick om varför jag står som jag gör med schackbladet. Men är det något annat ni funderar över? Är det någonting ni tänker att vad fan, jag vill börja gräva? Vad ska man tänka på när man gräver? När man gör hårdgjorda ytor? Vad ska man göra? Ja, men fråga vad fan som helst. Måste man göra ett underarbete när man ska göra en altan? Hur gör man en husgrund? Vilken maskin är bäst? Ja, men fan, skriv en fråga. Eller skriv en fråga. Men skriv vad ni vill se mer av på kanalen. Eller om det är någonting ni vill att jag tar upp. Som sagt, nu börjar ju grävsäsongen och vi söker ju väldigt mycket folk just nu. Och framförallt grävmaskinister. Så är ni och bor hyfsat högt upp i landet och vill bli min kollega, så fan, sök till oss. Vi har det väldigt bra här på firman. Annars vet jag inte riktigt exakt vad jag ska säga mer.
Eller det känns allting. Allt jag gör kanske känns solklart. Jag vet inte. Men jag har ju fått väldigt mycket bra feedback. Men det är ju kul om jag kan faktiskt bidra till något som känns aktuellt för er som kollar. Eller för dig som kollar. Okej, det här kommer gå dåligt. Så hit me up. Skriv. Alltså, vad i helvete?
Ja, du blir ju uppgraderad till översta kameraman sen. Ja, här är det. Alltså det är ju meter tjäle typ. Oj då. Jag måste ändå säga att nu har vi ju kommit en bit på vägen. Nu är det bara sista raksträckan in i mål. Och det har väl ändå gått helt okej, måste jag väl säga. Det är ju det, det är jävla trixigt när det är som det är. Och så kärle i, även i grönytor. Och så är det är ju sprängt här för att ha fått ner ledningarna. Och det märks ju av nu för att det är ju återfyllt med det de har sprängt. Och man gjorde ju mycket så förr i världen. Det var inte så noga någonting egentligen. Eller ja, på den dagens mått var det säkert skitnoga. Va? Får jag vila? Får UN vila? Ja. Nej, men som sagt, det har gått faktiskt ändå ganska bra. Det är ju det där, man får ju trixa och lirka där mellan de kablarna. Men raksträckan nu. Sen ska vi göra den här botten och nu ska vi koppla in det här nya vattnet då. Så det, jag är nöjd. Vi ska ta, den här filmen är ju långt ifrån färdig. Men där är hittills vad vi håller på med. Så här hörni, nu är vi på en ny dag. Och vi håller på att gräva sista sträckningen in till huset. Och det har gått jävligt bra. Emil tog det sista med spaden mot fasaden. Här kommer en rörfirma då och borrar det sista. Och det här vart ju exakt som ni kan se där jag pratade om att vi skulle rampa ner. Det är lite det vi har gjort. Jävligt koncentrerad när vi går så nära hus. Man vill liksom inte trycka sönder. Det är ganska mycket kraft man har i gräva.
För så här kommer det bli. Jag tänkte det här är inte så jävla spännande. Jag håller på att gräva nu och så kan jag bara rensa upp botten och så tänkte jag hoppar ut så får ni se. Vi ska isolera hela vägen in då, i och med att det är så benäget till att frysa det här. Vi isolerar och sen är det bara att rulla ut slangen. Det blir då en plastslang nu istället för en gamla järn. Man kommer nog få betydligt mycket godare vatten här också, för att det hade blivit så mycket avlagring så vi såg inte ens igenom ventilen när vi nu kapade lös den igår. Så jag tror det här kan bli riktigt bra, då kommer vi bli väldigt nöjda. Och det är så jäkla kul att göra när vi då har ju ändå, som det här är ett så specialfall, vi gräver ju egentligen inte in till privatpersoner. Men det är ju kommun som, men det blir ju, alltså vi är ju ledningsnätsägare och vi måste ju vårt ansvar att det ska funka. Och den här gången är det här den enda lösningen för att det ska bli en bra lösning. Eller vad man nu ska säga. Och då känns det väldigt kul att man kan leverera ett gott resultat, alltså från start till mål. För att det här är ju, jag hade blivit väldigt glad om det här var hemma hos mig. Det visar ju bara lite grann nu. Vi ska ju som sagt, vi ska käka lunch. Men så här kommer det bli. Så där ska vi koppla in. Men så kommer det gå. Det här ska vi ta bort såklart. Därifrån så ska vi rulla ut den här slangen. Ventil. In i huset. Jag tror det kan bli jäkligt bra. Man får ju som när man gör sådana här ledningsbäddar. Här var det så torrt och fint. Så då ska vi då tar man lite sandigare som man hittar åt och så gör man en fin slät botten. Så det blir mjukt och fint för slangen att ligga på. Så tar vi då så grusar vi in det och så ska vi isolera. Ni kommer få se allt det. Nu ska vi äta lunch. Syns på ett tag. Det här blir bra, Elsa. Ja hörni, nu har ni fått vara med och se. Nu ska vi börja lägga igen. Jag vet inte exakt vad jag ska säga eller göra. Vill ni se allting? Vi kör pack och hela köret hela vägen in i mål. Det kanske blir så, lite sekvenser här och där. Det kan ju vara värt att säga nu, det här är rejält skyddsfyllt och rejält isolerat. Så det här kommer inte frysa igen. Och så har vi Escort har ju fått en gallerskop och det är ju lite av det gallrade materialet som vi har kört. Och det blir så himla fint för att det finns ingen som helst risk att materialet här kommer förstöra våran slang. Ja, det är helt magiskt. Och så tänkte jag lite så här nu när vi ändå håller på. Jag ska bara ta mig längre fram. Det var ju ett tag sedan vi pratade om hur man vet om man är bra eller dålig grävmaskinist. Nu kommer jag inte säga att någon är dålig, det är ju inget schysst att säga. Men jag tänker så ni förstår vad jag menar. Och något jag har reflekterat över som skiljer de som är lite bättre mot för de som är lite sämre. Eller det känns så jäkla elakt att säga sämre. Men det som gör skillnad på om du är riktigt duktig på att gräva är att det har inte att göra med hur snabbt du gräver eller hur mjukt du gräver. Utan det är av det jag har uppfattat av de år jag har hållit på med det här. Och det här är ju ett väldigt bra tips till alla nya. Det är att försöka se helheten. För det är ju inte den som är snabbast eller tar fulla skopor eller bara hetsgräver som är den som kommer vara den som är bäst.
Utan det är ju den som ser helheten och verkligen är här. Är på plats i hjärnan också, i huvudet. Och försöker tänka både 1 och 2 steg framåt för sig själv. Och även för gruppen och för projektet. Att man liksom förstår att man är inte bara här och gräver i sin grop just nu. Utan man ser helheten runt omkring. Varför man gör en viss sak just nu och försöker planera och ställa för. Det skulle jag säga är den bästa grävmaskinisten. Den som tänker för andra. Den som liksom har blicken att göra hela arbetslagets jobb lättare. Det skulle jag säga är den bästa grävmaskinisten. Och det är absolut inte bara den som gräver snabbast eller har störst grävmaskin. Utan den som använder hjärnan mest. För att liksom få det här tänket och planeringen. För det är ju det märker jag många gånger på byggen när jag har varit ute. Nu jobbar jag för det mesta solo. Men det har jag märkt är den största skillnaden mellan olika typer av maskinister. Liksom vem som är här. Vem som verkligen är här för att. Ja, men oftast är det också sådana som tycker det genuint är jätteroligt utöver att bara dra i spakarna. Men det är ju någonting, men det är också jävligt svårt för att det är ju något som man inte. Desto större projekt, desto svårare kan jag tänka mig att det är att se helheten. Men det är ju någonting man kan öva på och försöka ha med sig. Och där kan man ett väldigt gott råd kan ju vara om du har en äldre kollega eller en arbetsledare som du känner att du kan surra med. Att fråga varför. Varför är alltid en jättebra fråga att ställa. Och då till slut så kommer man kunna planera. Alltså ja, men typ hur du själv lägger upp dina jobb så att de går på lätta sätt. Och det är ju som sagt, det här är ju bara min tanke och min erfarenhet att det är det som skiljer störst eller mest mellan någon som bara vill ha en lön och någon som verkligen vill vara duktig. Men nog om det. Har ni några synpunkter eller tänker på en annorlunda sätt så skriv det i en kommentar. Det här tycker jag är superintressant för att det är ju en het potatis. Så skriv en kommentar. Håller ni med mig, skriv det. Håller ni inte med, skriv det. Och det gäller ju inte bara för att köra grävmaskin. Det handlar ju även om traktorkörning, lastbilskörning. Och det bästa är ju då om man istället för att, det tycker jag också är lite dåligt, nu är det inte alltid det är så. Vårt arbetslag, där är vi väldigt duktiga på att hjälpa varandra och ge tips. Och det bara kan man inte göra så här för att tror inte det går bättre. Och det hade jag ju kanske kunnat säga också att man kan önska att fler gör. Det behöver ju inte vara dåligt eller säga det på något dåligt sätt utan bara fråga om man kan komma överens om något. Det är ju som nu här när Elsa då skulle backa till så tänkte jag att hon bara skulle kunna vända och backa in. Hon var tvungen att åka en bit bort och vända. Och då sa ju Öskor i traktorn att ja, men om det är så då kanske de får komma bakifrån mig så får jag larva undan. Att man liksom försöker hjälpa varandra för att få ett bra resultat så att det går lätt för alla. Men nog om det. Nu vänder jag tillbaka kameran och så får ni se när vi tar emot material. Nu kör vi. Jag har ju tänkt så här att det vart ju enklast för mig att få Lasse direkt i gropen. Det är det ju alltid för det blir mindre att ta rätt på. Man slipper sväng, man har det redan på rätt plats. Det vart det minst jobb för mig att göra så här. Så drar jag ut det och så packar jag, dunkar skopan i några gånger och så ska jag ta och köra packen på det här sen. Den slår ju så jäkla hårt min pack så. Och det här är också så här, nu vet jag inte, någon annan kanske hade gjort på något annat sätt för mig och jag tyckte väl att det här kändes både rimligt och enklast. Både för mig och för maskinen och för egentligen för alla. Det går ju snabbast att få ut lassen också i och med att hon bara behöver tippa och sen pysa iväg. Men det är också det är så jäkla svårt. Jag tycker sånt här, jag fattar att det kanske inte är så lätt att se. Jag skulle ju också vilja säga att det är väldigt mycket sunt förnuft. Men det kanske inte är det. Jag vet inte, vad tycker ni? Är det sunt förnuft det jag pratar om? Eller hade ni gjort på något annat sätt? Men man håller på så länge så då är det ju rätt att man snöar in i sina egna banor.
Jag tycker det här känns rimligt i alla fall. Jajamän. Så där har nära vi börjar fylla upp. Det har inte hänt så mycket sedan jag pausade kameran. Vi har väntat på rörmoppare och nu har vi fått klart sista delen in i huset. Så nu ska jag grusa det och ska vi fortsätta lägga jord och in på gården. Så jag ska träffa. Där ska jag träffa. Jag ska ta och... Det här gör vi ju bara för att vi ska vara extra säkra på att vi lämnar ifrån oss ett så bra jobb som möjligt. Så där. Det är nog så långt in det där. Det kan vara bra att spara. Men det jag tänkte säga, min plan här, nu grusar vi det och så ska vi isolera. Här i vägen, som ni ser, här är jag kommit upp ganska bra i nivå. Vi ska kanske ut 1 eller 2 last till och så ska jag slå det. Men lite det jag pratade om det här med liksom skillnaden på en erfaren och någon som verkligen är duktig och liksom engagerad det här mentalt. Här hade jag ju kunnat, om jag hade velat, så hade jag kunnat göra vägen färdig redan, alltså i det här skedet så jag får vänta på rörmockan. Men då börjar vi alltså, då är det liksom att jag ska lägga 0,70 och så 0,30 och så ska jag stryka till det, det ska bli jättefint. Sen då när vi har kvar och lägga fyllnadsmassor inne på tomten, då har jag ju ingenstans att drälla med dem, för det kommer ju inte bli snyggt. Alltså även om jag försöker med sopen och alltid så kommer det ju synas att men där har de lagt jord. Om jag hade haft en färdig hårdgjord yta. Så därav har vi väntat med det. För att då kan jag ju ha, som ni ser nu, lasset jag har framför mig. Tanken är att jag ska ta det och så lämpar jag in det här på gården då. Så gör vi nu gården färdig. Och sen tar vi ett sista för att göra det där fint. Och så slår jag det. Och så ska vi då på med grus på det då. Och då kommer vi inte ha vad ska jag säga, förstår ni vad jag menar om jag säger att då har vi inte drällt med något material i onödan. Det är min plan och det är sådana där små detaljer som kanske inte är så lätt alltid för någon som kollar eller för er som kollar eller för någon som går förbi att förstå liksom att det är oerhört mycket tankegång oftast bakom sådana här typer av jobb. Men nu ska jag inte surra något mycket mer, nu ska jag ta och grusa det här och börja fylla och så startar jag kameran på en stund. Fan, Emil gjorde värsta ninja-grejen där. Hörrni, ni vet ju känslan så när det går lite för bra för att det ska vara sant. Vi är lite där nu. Det small bara till så har vi... Jag ska inte säga fått klart återställningen, men vi har hunnit väldigt långt med återställningen. Ska få se. Det här var ju så fina massor så jag tänkte jag startade kameran för att det kommer bli väldigt fint efter jag dragit med skopan. Det kände jag på mig ganska omgående. Jag ska få hänga med. Och här har jag ju bara kollat. Så nu när jag gör de här... Ni ser, jag vallar ju som upp för att få till själva vägkroppen. Och det jag har ju sett vart vägens linjer går eller vad jag nu ska säga. Och så har jag bara utgått ifrån dem och få upp bredden på själva vägen. Och det är alltid så svårt när man ska slänta så här, bara en tredjedel av skopan och som så litet mothåll. Men det är inte så noga, det kommer bli jättesnyggt när det är färdigt. Så. Jag var lite hjälp av Emil att sköta drönaren. Det är jävligt skoj.
Han har inte så mycket att göra just nu, så sa han, men man kan inte flyga drönare. Jag bara, men självklart kan du göra det. Slipper jag ju bry mig till den kontrollen också, jag är ju nog som det är. Här utgår jag ju, som nu säger jag ju gräskanten. Här närmast huset, det får Emil göra med fötterna. För det är så lätt om man trycker sönder någonting. Man får vara försiktig. Jag utgår ju... Niklas, de kommer med det här en halvnatt ungefär. Är det sista, Öskor? Ja. Ja, men då får det bli så. Då utgår jag från gräskanten. Och så gör jag en liten bulle upp för jag har ju packlat här med skopan. Jag tänker att det får sätta till så det kommer bli så fint där. Och så jobbar jag mig bara utåt. Det är så roligt, det ska ni också veta. Alla de här filmerna jag har gjort. Här jobbar vi inte med några omtagningar om jag säger så. Det blir liksom, det som filmas, det är alltså engångsfilmning. Det blir inga omtagningar gjorda här. Men generellt så tycker jag ändå att det blir hyfsat bra. Trots att det inte gör som så. Seriöst är det ju, men ni fattar vad jag menar. Det här då. Innan jag gör alldeles för stor insats här så måste jag slå terrassen. Ska vi se. Det blir fasen hyfsat bra ändå. Och ser ni, här har jag ju asfaltskanten, så resten är ju grönyta. Här på den här vägen när vi grävde här, det var ju som ingen överbyggnad. Det här är ju säkert en väg som är från stenåldern. Så här var det ingenting. Så det vi gör då, vi återställer ju som befintligt. Sen ville vi ändå ta upp kommer vi lägga ändå ett 070 och ett 030 för att det känns bättre inombords i och med att det är ofta så man gör idag. Det är väl det som är tanken att vi ska göra här också. Så det blir ju ganska tunt, men vad fan. Tänk att det är ju bättre än vad det har varit. Och så gör det ju ingenting om vägkroppen i det här fallet hamnar lite högre upp. Jag tror snarare bara det kan bli bättre. Är det
Och nu är det dags för favoritpacken. Alltså i flytläge här. Ja, det är så jäkla bra att man har med sig en sån här faktiskt. För man kan ju så göra ett betydligt mycket bättre färdigt resultat. Men härligt. Jag tror du listar ut det. Det är ju bara så här 2 klämmor under till. Ja, det är så här, du trycker en gång och sen så en gång till och håller in en stund. Precis. Ja, för den slår ju så jäkla hårt den här. Jag vet inte, i början tyckte jag det var drygt. Det är ju ganska, det känns ju ganska segt att hålla på och slå så här. Men när man tänker efter, alltså när man börjar tänka helheten, då är det faktiskt, man har mycket tjänat på att ha med en sån här med grävmaskin. För nu kommer ju det här, jag har tänkt på det faktiskt på de ställen som jag har varit använt den här på. Jajamän. Att den är ju liksom, det sparar ju mycket tid och liksom på jobben som vi har gjort där jag har använt den här, alltså det har ju inte satt sig någonting och resultatet ser ut som när vi får därifrån. Och det är faktiskt riktigt, jag var skeptisk till en början för då var det som mig bara läst, det tar ganska tid, men å andra sidan så ser det ganska häftigt ut i en timelapse, så jag tänker väl att det är väl något sånt jag kommer göra av det här typ. Sista jordlasset nu här. Det känns bra. Blev det nog kanske lite högt. Det här med fyllen. Men som sagt, det fanns ju ingenting här och det blir ju ändå bättre. Nu tänker jag ska slå det här ett varv till. Det är ju inte så superspännande nu, jag har sett ett varv. Men nu är det som sista höj så drar man ut och tunt. Och då, här är det ju extra noga, men det är klart det är noga att man får rätt bombering på vägen då. Och här kan det vara lite svårt. Jag har ju asfaltkanten att utgå ifrån, men när jag hamnar en bit ifrån den så blir det ju ganska svårt att sikta det med ögat. Men man får göra så gott man kan. Det här kommer bli jättebra i vilket fall, det är inte det minsta fundersam över. Så man får försöka gömma bort, det är lite stenar kvar i det här så man får försöka trycka ner dem.
Men annars har det gått jävligt bra. Vi ska få se slutresultatet sen också. Om det blir idag eller imorgon. Så får vi se den här filmen. Jag kan ju att den här filmen kommer ut lite senare. Men då får ni hålla till godo. Det vart lite material. Det vart en lång film det här, känner jag på mig. Det var ju bara en varmvattenberedare eller någon bilpump som man ryker lite. Det var ju bra för eleverna. Mycket kallt och dyrt. Plåtarna måste vi få hem idag. Om vi kunde skjuta kanske av plåtarna så är det någon som får lasta av dem. Nu skulle jag väl säga att vi är ju typ klar. Det är lite småpill, jag ska lasta bort ett grusass. Jag gissar inte stå och surra om det, jag visar er istället. Häng med. Här har vi då haft vårt jättehål. Så vi grusar upp och det är packat och det här är som infarten. Eller infart, vad säger jag, vars vi gick in med ledningen. Så här får det vara. Den där kan man ta och trycka ner. Men det har varit helt okej. Sen ska det ju matjord på det här, men det blir ju ett senare skede. Och jag har en jäkla massa material att klippa ihop. Hur fan ska det här gå till? Men så här kommer den här robotklipparsladden ska vi trycka ner i kanten. Det kommer ju inte växa någon gräs här i sommar tror jag. Eller ja, det beror på när matjorden kommer på. Den där ska 0,30 högen, det vart ju som ett överskott så det ska vi ta rätt på. Och spara till framtiden och så ska jag ta och sopa till den här ytan. Alltså vars kanten här kommer. Och sen får det vara så här. Hörrni, jättetack för att ni har kollat och tycker ni filmen var för lång får ni säga till. Det har varit lite mer än vad jag hade tänkt. Men som sagt, jättetack för att ni har kollat. Gilla filmen, prenumerera på kanalen. Sprid ordet, handla en keps. Nu ska jag handla lunch. Men vi syns i nästa. Ta hand om er. Hej hej.